Il a fait non. Det är någon som skriker att han brinner. Fan vad hemskt. Vilken jävla panik han hade. Ja, fan det lät fan bra. Eller så, den var verkligt. Ja. Bra. Ja, men du står med. Ja. Man har ingen aning om var de kan komma ifrån heller. Nej. Denna banan var farlig alltså. Jag springer in i huset som är bredvid dig. Nu dog jag. Hinner du komma till mig eller? Jag är ingen medic just nu. Nej. Det är jättemånga här nu. Jag bara sprang därifrån. Vi stod bredvid varandra på varsin sida av en vägg. Fattade inte att vi var fiender liksom. Oh. Åh, oh, jag fick en, wow. Fast sen dog jag. Från bredvid sidan kom han. Jag ligger femma. Jag har inte dödat många, men... Man liksom är med och försöker... Oj. Ligger han på marken? Ja, vi förlorar nu tror jag. Kör en till så. Ha. We have taken objective apples. Det ser ut som att jag fick ett huvudskott på han, men han dog typ inte. Jag fick ihjäl någon av med grasgranaten. Vad fan? Nu bara sköt jag blint och så dog någon. Kom till mig här. Jag försöker komma ut. Oj, jag glömde. Fan med. Jag glömde att ta på mig gasmasken. Jag är fast i en byggnad typ. Jag är vid A nu. Ja, jag är bakom dig. Hur länge var jag går? Fick du han? Ja. Gott. Jag har inte så mycket liv. Vi kunde... Men det är bara att sätta ut en på trea. Jaha. Visst han. Ja, du skulle inte... Du skulle inte hållit in space. Ja, jag tänkte precis heala dig. Eller resta dig. Ja, men jag är tillbaka då nu. Ja, granat! Åh, oh, jag flög rätt in i fönstret. Heala mig, resa mig. Var är du? Bredvid dig. Där? Ja. Fan vad det är krig här runt A alltså. Jag kan hålla den här jävlen i alla fall. Fan. Står en i fönstret där vi. Jag tror toa. Nej, han kommer, han är det. Han är vid flaggan nu. Fan. Den laddas ju hela tiden. Ja. Jag ska testa byta igen.
Wir müssen das Ziel um jeden Preis halten. A flametrooper kit is available near your location. Yes! Jag fick en. Jag fick en också. Jag ska ta mig ta då. Ja. Ah! Jag fick mig på granaten. Erobert dieses Ziel! Den banan var fin gjord alltså. Ja. Yes, jag fick han. Det kom två stycken bakom mig, men jag fick fan ihjäl den ena alltså. Vad fan? Han försökte kniva mig, men han kom inte fram till mig typ. We are losing objective Charlie. Hi. We have lost objective Charlie. Fan. We have taken a fucking mistake. Jag har fan 6-6. Fan, det är bra ut. Det går ganska bra detta för oss. Vad är du? Bakom dig. Gött. Oj, jag svängde fel. We have lost objective apples. Fan, jag fick en i alla fall. Gött. Då stannar vi här och defender detta. Åh jävlar, bakom oss. Såg du? Nej, jag var tvungen att ducka. Skjuter två stycken. Åh, fan, bakom igen. Andra sidan bakom. En sniper. På andra sidan gårdsplanen. Jävlar mig. Jag är mitt uppe i rök här. Ger man erst hjälpe. Dann kommst du auf die Beine. Fan, jag dog. Jag är innanför dig. Fan, det var som att han visste att jag stod där. Fast kanske han hörde. Ja, 8 stycken och dör. Rakta dig! Ah, fan, han stod bakom mig. Jävlar, jag vet inte ens vad som hände, men dog gjorde han i alla fall. Jag fick ihjäl han. Jag klippte den också. Nice, vi vann.